Hej alla och hjärtligt välkomna till H393. Och det är en alldeles strålande 17 maj vi har här. Jag vill passa på att gratta alla norrmän och hela norska nationen från mitt hjärta på deras bemärkelsedag. Där firas både nationens gryning och befrielsen från tyskarna. Så jag kan tänka mig att med det här vädret så blir det väl en fest som heter duga i Norge. Och jag tänkte idag gå vidare med det här med gränser och barriärer. Jag kallar det också för låsning. Kommer stå här. Låsning i neural bemärkelse, men låsning i muskulär bemärkelse, alltså en spänd attityd. Och där vi försöker behålla en av motsatsparen, så att säga. Prioritera någon del av verkligheten. Och jag har ju tidigare talat om den stora och den lilla uppmärksamheten. Den lilla är ungefär som ögats skarpa fokus. När vi koncentrerar på något enskilt, en detalj, ett objekt. Och det har en speciell pås. Vi tittar in någonting, vi tar in någonting och utesluter det andra. Den stora uppmärksamheten, det är panoramasynen. När jag tar in allt runt omkring mig. Och även bakom ryggen på mig. Ovanför mig själv. Och under mig själv också. Och det här är synbarlig en paradox mellan det lilla och det stora. Men budskapet från Alexander-tekniken, det är att förena de här. Se dem som komplementärt och utveckla båda. De stödjer nämligen varandra. Så vi inte hamnar i de här extremiteterna, alltså extremerna. Och själva sinnebilden för överfokusering. När jag försvinner djupt ner i text eller något uppdrag. Eller någonting som för all del rör sig i mitt synfält. Vad det nu än månde vara. Se till att inte förlora er själva i detta. Och det här har den här påsen, så att säga. Vi glider in. Och är vi stående så kommer vi närmare tårna. Men sitter vi så tappar vi kontakten med sittbenen. Och försök istället ta in allt runt omkring då. Och det här är besvärligt. Vi uppmuntras redan tidigt i skolan att få den här slutna uppmärksamheten enbart och stänga av omgivningen. Men gör vi det så får vi omedelbart en kroppslig attityd som motsvarar det. Öppna upp med uppmärksamheten och vi blir mer i vår kropp. Och i vårt rum då. Och det här är någonting som man i Alexander-tekniken och även i fysiken försöker undersöka. Och det intressanta är att när vi förenar det här så sker det en lättnad tankemässigt. Tankarna får mer rum. Men kroppen
blir mer behaglig, mer koordinerad, mer närvarande. En utav kvantfysikens fädrar, en utav dem, Erwin Schrödinger, skrev om den lycka det var för honom att inse att tillvaron är komplementär, att den tar med motsatser. Och i det här så erhöll han en stor njutning. Man ska komma ihåg att Schrödinger själv var en livsnjutare från början av rang. Det var goda viner, det var semestrar på Alphotell, mycket dyr kostymgarderob. En elegant herre som njöt både god mat, gott sällskap i form av vackra damer. Men det var först som han skrev i efterhand, när han förstod det här komplementära funktionen i verkligheten, som han verkligen blev närvarande och kunde njuta fullt ut. Och han sa att han kände en trygghet och en lugn både i kropp och själ. Detta kallar han att vara i resonans med tillvaron. Och den här klyftan mellan motsatser är den som får oss att inte fungera så bra. Den är ytterst sett orsaken till våra förslitningar, våra krämpor, vårt knaggliga sätt att röra oss. I ett begränsat rum så finns det strikt taget ingen rörelsefrihet. Och vi nämnde ju senaste föreläsning om Thea, alla Thea, att när vi låser perceptionen och begreppen vid något så utesluter vi andra möjligheter samtidigt. Och om vi gör det här för hårt så blir det en obalans. Kroppslig, själslig, mental, andlig. You name it. Men denna obalans får allting att bokstavligen inte stå still. Det rör sig framåt. På väg att kollapsa. Och ett uttryck jag tänker på där, det är utdefinierade. Och det här ska förstås som att man låser ords betydelse och omfång. Det är fasta kategorier och det är en tydlig, självklar världsbild utan obehagliga, ambiguösa tendenser. Driv ut ambiguiteten, är den tankeinställningen. En slags inskränkthet sänker sig över ett system. Och vi talar om i förväg vad verkligheten ska erbjuda oss. Och det är det här jag menar med låsta former. Allt tankegods har en muskulär motsvarighet. Men även alla muskulära tendenser har en tankemotsvarighet. Det är en och samma sak. Och genom att försöka lösa upp de här hårda, vassa barriärerna så kommer vi nå en kroppslig lättnad.
Ni kommer inte få de här fasta, inflexibla tankemönstren. Jag nämnde på en föreläsning att en nybliven Alexanderlärare märkte att han hade språkliga manierismer, alltså ett krystat sätt att uttrycka sig på som försämrade förståelsen. Vi har alla såna här mentala / kroppsliga manierismer. Och genom att lösa upp dem lite grann, nagga dem lite grann i hörnerna, börja att förstå att barriärerna inte är omöjliga att överskrida, så lättar vi upp det. Och helt plötsligt så kan vi ta in rummet på ett helt annat sätt. För det handlar nämligen att få utrymme för tankarna också. De är ett slags rum. Och med större, fylligare tankar och med rejält utrymme kring dem, så sker nästan en behaglig utandning. Och i botten så ligger våra tankebilder. Det som Lakoff och Johnson kallade för metaforer, som ordentligt kartlagdes först för cirka 30-40 år sedan. I vårt västerländska tankesätt så har motsatser alltid spelat en stor roll. Våra tankeinriktningar, våra ideologier, våra politiska rörelser har alltid varit i kollisionskurs med varandra. Till och med våra religioner har definierat sig i förhållande till andra. De stora religionskrigen under 1600-talet och en bit in på 1700-talet var förödande. Och de är samtidigt väldigt västerländska. Avicenna kan vara en slags bild. Han kallas ofta fadern för den medeltida aristotelianismen. Och han sa följande: varje person som förnekar motsatsens verksamma betydelse borde slås och brännas tills han erkänner att bli slagen är inte samma sak som att inte bli slagen. Och att bliva bränd på bål inte är samma sak som att inte bli bränd på bål. Dessa motsatsförhållanden som Avicenna så tydligt hyllar har varit förödande för den västerländska kulturens utveckling. Det har lett till det stora slaveriets uppkomst. Kolonialismens förtryckande tendenser. Rasism. Men också dessa ständiga revolutioner och omvälvningar där man hela tiden vänder på koncepten. Omedvetna att det är något som man själv gör. Att vi har en aktiv del i den här konfliktskapandet. Bara genom att definiera sig i förhållande till något annat
har vi kraftigt begränsat oss. Och på samma sätt begränsar vi oss i våra kroppsliga konstitutioner. Vår rörelse blir mindre. Vi blir stelare. Och jag hittade en ögonblicksbild av kanske en av de allra stelaste i gammal tid. Den gode Robespierre. De stora avrättningsvågornas onda geni. Han var så inskränkt så att rummet förändrade färg när han klev in. Hela hans anlete var ett drygt överallvarligt konstlat tecken. Och alla som inte kraftigt var med Robespierre var hans fiender, oavsett vad de tyckte eller inte tyckte. Det här är inte den moderna fysikens synsätt, utan den har en helande tendens. Där ser vi inte motsatserna som uteslutande och bekämpande varandra. Där bara den ena uppfattningen av Näckerkuben eller harankan eller en dikt eller en strof i en bok eller en politisk slogan inte är entydig, utan att tillvaron har enorma mängder fascinerande rum som inte är likvärdigt överallt, och att rummet i sig är en hjälp för oss människor. Och naturligtvis så var Robespierre kraftigt framåtlutad. Han var alltid redan inne i en ny konflikt, ett ställningstagande, en låsning. Hela hans gestalt var nedtryckt. Och när han slutligen, förmodligen välförtjänt, själv fick löpa samma öde som han hade föreslått för sina motkämpar, så var det nästan som att det inte var en glädjerik existens som gick ur tiden, utan kanske var något befriande. Upp på schavotten. Utan att ha verkligt smakat livets källa och alla dess rika möjligheter. Vi har några få förespråkare för helheten och att kroppen får vara med. Heraklitus var väl en utav dem. Men han fick öknamnet den otydlige, den oklare, naturligtvis. Hans opponent Aristoteles kan å andra sidan sägas förespråka närmast tortyrliknande tankeregler. Och som vi än till denna dag är så starkt präglade av. Svart och vitt innebär bokstavligen att min kropp slutar här och att utrymmet också upphör där. Resten är bara bakgrund och jag är ett objekt.
Med sådana grundläggande tankebilder är det inte undra på att vi faktiskt börjar röra oss som objekt. Inte längre är det så att armar och ben naturligt följer med förlängningen av ryggraden och hela vår konstitution. Istället så är de som påklistrade delar som inte har med vår helhet att göra. De rör sig oberoende. Och det här är väldigt noga kartlagt i bland annat body mapping. 80% av skolungdomar redan i 7-8 klass rör inte längre de övre delarna av våra armar. Utan rörelsen är avklippt precis vid objektslutets gräns. Och här har vi den största orsaken till spänningar i skulderblad och överrygg som sedan jobbar sig neråt. Det tar cirka 10 år har man räknat med. Och sen får vi smärtor här i ryggslutet. Jag hade en koreansk klasskamrat en gång. Han kom hit för att lära sig svenska och danska. Och han sa någon gång att han tyckte svenskar eller västerlänningar rörde sig som om de vore pappfigurer, kallade han det. Det fanns en speciell teater i hans land där olika figurer i papp applicerades på en linneduk och belystes bakifrån. Och de var helt platta. Och deras rörelse var naturligtvis väldigt knyckig. Ni vet just den rörelsen vi ser när vi tittar på silhuettteater. En pinne längst i botten styr figurerna. Det ser otympligt och fult ut. Och han tyckte vi rörde oss på detta sättet. Och nog kan det ligga någonting i det. Deras tankebild över rummet är mycket mer tillåtande än vårat. Motsatser är inte absoluta i deras tankevärld, utan de är sköna komplement. Och till och med i deras egen flagga har man en symbol där motsatser förenar sig. Yin och yang. Fram till åtminstone 2012 hade man mycket lite av förslitningsskador till och med i den hårdaste industrin. Det här är högst anmärkningsvärt. Men vi har en trolig syndabock eller faktiskt till och med verkligt skyldig. Och det är den här olyckliga uppdelningen mellan tankekraft i form av neuroner och de muskelgrupper de exakt motsvarar. Och vi kan faktiskt se direkt på ett muskeldiagram att personen har en separerad uppfattning om verkligheten. Jag kan villigt erkänna att jag själv var
kraftigt underkastad den här typen av tänkande. Det ligger så nära till hans. Och jag kommer ihåg när jag första gången hörde talas om lögnarparadoxen. Och hur jag fascinerades av att den givne lögnaren säger en sanning. Och hur detta ställer till ett oupplösligt problem för våra tankeförmågor. Det är en omöjlighet för oss. Och hur jag fascinerades av att uttrycket "allt jag säger är falskt" utgjorde mysteriöst en total gåta. Men jag drar mig till minnes nu att vi alla antog en ganska märklig pose när vi tänkte och framförallt sa de här sakerna. Och att i hela föreläsningssalen så var det en Robespierresk inställning. Det var fyrkantigt. Det var begränsande. Det här kallas med ett fint filosofiskt namn, paradoxalt ontiskt. Och dess typiska drag är att de opponerande termerna, sanning och falskhet, är speciella tankeobjekt. Och att de här projiceras innan ens tänkaren har tänkt. Och vi hör här precis något mycket märkligt. Innan jag ens börjar tänka så finns motsatserna. Och det här skapar ju en absurd ordning. Har jag tänkande innan jag har tänkt något, så sätter jag på en onödig faktor i mitt tankesätt. En slags grimma för tanken. Och det kommer också i fel ordning. Och jag tror att vi i den här föreläsningssalen försökte imitera den här perversa ordningen. Genom att ställa in oss på olika sätt. Vara bokstavligt stela. Och så här i efterhand så slår det mig att det här är mycket lik den felaktiga ordningen vi har i våra rörelsemönster. Där vi låter armarnas rörelse komma före våran intention, den primära kraften. Nämligen ryggraden. Och vad är det vi får när vi gör de här felen? Vi får ett konstlat rörelsesätt. Utan undantag, innan någon har börjat ta exempelvis Alexander-tekniklektioner, så rör sig personen med onödiga gester och rörelser. Som syns vara påklistrade. Han rör armen som om den inte vore en del av hela kroppen. Och jag tror ni hör nu att den här splittringen som Aristoteles och Avicenna försöker lägga mellan själ och kropp, så att säga, sprider sig. Den håller sig inte innanför gränserna, utan den tar sig ut i alla delar i vårt system och åstadkommer barriärer. Och den här knyckliga rörelsen, den överdrivna eller
överansträngda och överdrivna, det är samma som det här felaktiga ordningen. Att det ska finnas en tanke där ute som är innan mina egna tankar. Och den står då för motsatser. Och var de här motsatserna existerar, det slår ju mig nu som naturligtvis helt absurt. Och den insikten har ju varit med mig ett tag. Men jag börjar inse nu också att det här är en kroppslig aspekt av det hela. Ett slags fundamentalt missförstånd. Och som jag som vuxen gör, men ett litet barn ytterst sällan skulle komma på att göra. Vi är en helhet. Alla våra delar sitter ihop i ett enda syfte. Och det syftet kan inte kallas antingen kroppsligt eller själsligt. Utan är liksom både och. Utsmetat över hela min existens. Och det är när jag försöker röra delarna separat. Jag tänker mig att underarmen har inget med överarmen att göra. Och vilken rörelse ger det? Ja, det ger en knacklig rörelse. En knacklig rörelse som leder till slitat i slutändan i framförallt armbåge, men även skuldra. Och vi har en bild på den. Ser ut så här. Hård och stel. Istället för att använda hela armen och flytta ut riktpunkten och sen ta med hela kroppen. Och ni ser, det sker en förändring i intention. Det sker en förändring i min attityd. Det öppnar upp sig lite grann. Det blir lite mindre Robespierre. Och lite mer vara människa. Vara levande. Och det här är naturligtvis orsaken till att den här Kleinbottel är så oerhört fascinerande. För den är en slags medicin där, ja, varför inte farmakon? Där man ser med egna ögon att den här distinktionen inte ens finns i verkligheten. Och att den kan utgöra ett objekt som jag så att säga kan ha i tanken och att det därmed får en läkande effekt. Det drar samman motsatserna och de visar sig vara inte varandras absoluta antagonister och fiender. För visst, här råder ett fiendeskap i min egen kropp. Om jag rör underarmen, frånsett var den faktiskt sitter. Cirka 65% vet inte att armen börjar med nyckelbenet. Här. Här börjar armen. Och all armrörelse kommer att starta där. Och ett försök att avgränsa leder till problem. Och man blir en slags överspelande person. Man får liksom rekvisita istället. Armarna blir deltagare i ett löjligt skådespel där överdrivna gester och manierismer blir en stor del av ens utförande. Och de här extra grejerna, de här lilla extra knyckarna vi sätter på varje rörelse. Vi talade här om dagen att vi ofta höjer armen långt innan vi ska öppna dörren. De här sakerna sätter sig i ryggmärgen och det blir en onödig tankebelastning
men rörelsebelastning lika fullt på exakt samma sätt. Hela tiden totalt avspeglande varandra. Och det här var ju naturligtvis orsaken till min koreanske bekants invändning av vårt pappfigurliknande sätt att röra sig. För en pappfigur av nöden kan bara göras på ett enda sätt. Och det är att man gör små hål. Och där fäster armarna. Och benen. Och varför inte huvudet? Så här gör man pappfigurer med rörliga lemmar. Och ja, här rör sig lemmarna faktiskt totalt oberoende av kroppen. Och nu är det väl inte undra på att han uppfattade oss västerlänningar som just de här pappfigurerna. Men jag kan lova er att vad nu en som skapade oss inte hade så klumpig fantasi och så dåliga verktyg att han var tvungen att hugga till mellan kroppen i ett skede och sen så att säga klistra på armar och ben. Det är totalt osannolikt. Och ser vi evolutionärt där alla varelser rör sig med en framåtriktande, uppåtriktande rörelse hos oss människor. Så som ödlan, ormen, fisken, kängurun, you name it. Där den primära rörelsen alltid är en förlängning. Och alla delar är beroende av denna förlängning. Och utgör strikt taget en integrerad, sammanlänkad del. Och helt plötsligt så kommer vi inte röra oss lika ryckigt och oberoende. Och jag kommer inte sätta mig ner framför min platta eller vad det nu månde vara och helt glömma bort den här delen av tillvaron. Den här skuggsidan som utgörs av min överkropp, min rygg, min nacke, mitt huvud. Och så att säga förneka dem, marginalisera dem och fördriva dem till skuggsidan. Och bara vara här och ingen annanstans. Och i detta upprätthålla mina absoluta motsatser. Och här kommer vi till kanske en av de allra mest intressanta iakttagelserna av Alexander. Och det är att han upptäckte att den här tudelade synsättet var mycket vanligt i Tyskland. Han märkte i attityden att folk var, så att säga, separerade. Och det här upptäckte han långt innan några politiska tendenser hade satt sina spår hos tyskarna. Det var några år innan första världskriget som var en total överraskning. Men Alexander skriver att de här människorna var redan konfliktorienterade i sina egna konstitutioner. De utövade ett ständigt krig med sig själva nämligen. Och hans slutsats var, detta kommer oundvikligen att leda till konflikt med andra. För i den hårda attityden så ingår, jag har rätt och du har fel. Och jag upprätthåller mitt rätt genom att spänna mig. Att utesluta tillvaron i alla dess fascinerande och blänkande delar och bara ta en liten del.
förskjuta det andra. Och så som jag behandlar mig själv, så kommer jag ju givetvis även att behandla andra. En fullständigt naturlig följd. Och det här är ju analogt med att en sparkad hund bits. När vi plågar oss själva, då har vi väldigt liten förmåga till tolerans och förståelse och medkänsla. Om vi inte ens har medkänsla med oss själva. Och vi präglas av dessa motsatser, som för tanken blir det här torterade aristotelianska tänkandet i motsatsen. Och som jag vill minnas var så plågsamt bara att läsa en gång i tiden. Alltså det var ren tortyr. Att sätta sig in i de här icke och plus, icke och plus, och syllogismer. Det är en kär människosyn. Och ja visst, man kan skämta om det. Jag tror det var Woody Allen som sa: alla män är skäggiga. Aristoteles är skäggig. Slutsats: alla män är Aristoteles. Och här tror jag Woody Allen gav fingret åt Aristoteles. Men vi måste gå ner mer till grunden. Vi känner ett obehag för de här sakerna. Det är inte tvekan om det. Mycket av den humor är ett försök att befria oss ett ögonblick för de tortyrartade motsatserna. Men vad vi behöver, det är en tankemässig revolution där vi bokstavligen helar våra uppdelningar, våra partiklar och våra vågor, och återigen blir en atom, så att säga, hela, utan massa sönderdelningar. Och det kan vi bara göra den obehagliga väg, vilket det naturligtvis inte är, med att ta in motsatser, avvikande saker. Vi får bjuda in the scapegoat till middag, så att säga. Ta in de fördrivna, ta in de marginaliserade tankarna. Ta in det ni finner avskyvärt och fördrivvärdigt. Hela er. Det budskapet är faktiskt kvantfysiken. Och Schrödinger sa att i själva verket så är allting dans. Och hur vackert är inte det som ett uttryck? Och en dans har just det här sköna förenandet av både musik, av takt, av rörelse, av intention, men också behag, omfamning, medkänsla och kanske allra viktigast, glädjen. Så låt tillvaron vara en kosmisk dans. Jag rundar av här och tackar så hemskt mycket för mig. Tack.